Jag är inne på YouTube, jag har en video framför mig. Ska vi kolla på den medan jag käkar lite grann? Idiots in cars. Jaha. Vänta, ursäkta, jag såg inte ens vad som var dumt. Jaha, okej, nu såg jag vad som var dumt. Okej, gå. Ja. Ja. Det lär ju inte vara jättelagligt det där. Kan aldrig tänka mig i alla fall. Ja, det är bra jobbat. Åh nej. Åh nej. Hur jävla, alltså kan ni fatta magknipet man skulle få när man såg det där börja hända, eller? Herregud. Jag tänkte säga att vi är i Japan, men jag tror att vi är i Korea. Jaha. Oj, jävlar vilken kickflip! Holy satan vad den där flippade. Damn. Han träffade verkligen den här kanten perfekt. When you're late to work it's I can drive sticken. Smart kille. Wow, what? Oj, hej. Oh damn! Gud vad sjukt. Man ser en flippa i hans backspegel. Kolla i backspegeln. Damn vad sjukt, kolla. Vad hände ens? Vad hände ens? Ja, lite mer till vänster så hade de där haft ganska ont. Körde in i den där. Ja. Sjukt ändå att man står där. Oh, damn. Ja. Crazy bitch doing? She's going, flooring it, slamming the brakes. She just did a donut over there. Let's see if we can see her again. Here she is. Right in front of my fucking house. I don't believe it. Trash. Oh, yeah, take off again. Oh my god. Holy shit. She just fucking hit that fucking car hard and hit another car. Holy fuck. Herregud. Alltså. That's the girl. Alltså, damn. Now she's trying to run. Nej, I already called the cops. They're coming. She going. Hon försöker smita. Hit both of those guys' cars. And this car. Åh, herregud. Paramedics here. But the girl is gone. Business as usual. Little does he know there's a crazy bitch somewhere lurking in this street. Oh, I think she's right there. Just stalking her prey. This is the target car. Right here. Scoping out the area. Not quite ready to make the attack. Huh? This is my house. Huh? There she is right in front. Ooh. Nice. Little tire action. Rolling out of the smoke. She's trying to put in reverse and dip. Nah, you can't move, bitch. She's been fighting with her boyfriend. No, you can't move. These people had nothing to do with anything, and they got it the worst. Tire tracks, other cars in the shop, and their garage is. Herregud. But for not work reasons.
Det såg ut som asiatiska bokstäver under slag, eller? Var det inte det? Wow! Nej. The fuck? Okej. Nej. Jag hann knappt reagera på vad som händer, men absolut. Alltså. Folk är så jävla efterblivna, va? Liksom, ja. Oj, hejdå. Det blev lite halvdyrt det där. Det blev lite halvdyrt. Jag hatar sån här blyat, ja, det är klart som fan. Blev man förvånad att det var ett jävla blyat som kom där eller? Ja, herregud. Ja. Jaha! Okej. Alltså ibland undrar man. Va? Ibland undrar man, right? Wow, what the? Jaha? 100% att det här är Ryssland. Det är bara en ryss som kan vara så här lugn efter något sånt här händer. En annan hade bara, nu bara sprungit runt och inte veta någonting. Han bara, jo, vad händer? Oj. Damn. Ja, okej. Det där är en buss, right? Det här, eller? Det här är en buss, va? Right? Alltså, jag får typ panik under att kolla på det här. Oh my god. Oh! Det här är Indien, 100% säkerhet. Det var ju typ indiska. Herregud. Alltså helt seriöst, har de några trafikregler eller? Va? Chatten! Är det bara jag som får typ panik under att kolla på det här eller? Alltså. Alltså jag får panik. Alltså. Tävlar bussarna? Jag vet inte. Det verkar som det. Jag hade 120% fått en hjärtattack om jag var i den här bussen. No joke. 100%. Är inte videon snabbspolad? Det tror jag inte. Man hör ju att de pratar och det låter ju inte som att det är snabbspolat alls. Eller? Är det det? Ja, och vem bryr sig egentligen om det är snabbspolat? Det är fortfarande helt galet. Tanken på tutan. I och för sig, tutan låter lite löjligt. True. Mycket möjligt att det är framspolat. Men alltså, det här är helt sinnessjukt. Alltså. Oh my god! Kan det bara byta nu? Jag vill inte kolla längre på det här. Finns det några regler där borta? Va? Åh! Det där var en wild ride. Alltså gud, dum jävel. No. Better and better. Some might say super.
I see what you did there. The $5.99 Super Slam. See you at Denny's. Limited time only. Price and participation may vary. No substitutions. Jaha. Jaha. Jag säger som farsan brukar säga. Sista idioten är inte. Människan är en underlig varelse. Ja. Det måste man säga.